Lagom till jul har nu Kapten Emil släppt sin alldeles egna merch. Det finns t-shirts, luvtröjor och massa annat. Dessa produkter plus mycket, mycket mer finns att köpa på kaptenemil.se. Tillbaks till en ny video här på Kapten Emils YouTube-kanal. I dagens video, hörni, ska vi ta och spela Color Rush. Och det är första gången för mig som jag spelar Color Rush. Så jag känner mig riktigt, riktigt spänd. Som jag förstått det så är just det här spelet Color Rush. Finns det olika typer av spel i själva spelet, så att säga. Det finns olika, vad ska man säga, spellägen. Så jag tänkte att vi ska försöka testa så många som möjligt i den här videon för att se vilket jag gillar bäst. Som jag förstått det så är Color Rush ett ganska populärt spel, eller i alla fall har varit på Roblox. Så jag tänkte att det är dags för mig att prova. Så nu ska vi se. Det här är då första spelet. Mix Off heter den här. Vi ska på röd och röd. Men då är frågan, vad ska jag göra? Ska man gå på två röda? Eller? Okej. Nej, det räckte att gå på röd. Blå. Nej, lila plus röd. Ja, då är det båda de färgerna som är safe, antar jag. Eller? Röd och gul. Eller ska man ha gått på båda? Jag vet inte. Ja, nej! Vad dum jag är. Det är de två färgerna ihop vad de blir. Så röd och gul blir orange. Så därför skulle jag ställt mig på orange. Ja, men okej, jag gillar det. Då har vi alltså lärt oss första spelmodet som heter Mix Off. Då är det alltså vad färgerna blandas till. Oh, vilken flyt jag har i den här hoppen nu. Jag klarade den inte sist, men nu claimar rewarden. Oh, trevligt. Som vi ser här nu så blå plus gul blir grön. Då ska man alltså stå på grön. Jag förstår. Ja, men då ska vi se. Vad finns det här? Här har vi rewards vi kan claima. Perfekt. Vi får lite coins. Här är det, ja det är VIP såklart, det är VIP, då vet vi. Då ska vi se, det är alltså två personer kvar som fortsätter att battla om den här första banan. Så får vi se hur det går i nästa spelläge där vi får testa, se om inte vi kan ta oss till finalen den här gången. Okej, så alla förlorade den här rundan. Så ny runda börjar om 10 sekunder. Och då hoppas vi verkligen på att det blir kanske en klassisk, vad heter det, Color Rush. Så att man får känna på lite, i och med att det är första gången för mig. Så vi får se vad det blir nu. Det här är Normal plus Squid Splat. Då vet jag inte riktigt vad det är. Normal borde vara normal. Men Squid Splat, vi får se vad det kan vara. Ska vi ta och ställa oss här? Oj, jaha, kan det komma såna här rackars? Åh, nej! Jaha, det kommer som bläckfiskar och sätter färg på skärmen som gör att du kan att du ser sämre helt enkelt. Hey, light blue! Nej! Jag trodde det var den, jag är färgblind. Åh, nej! Jag klantar mig igen. Och så där, hörni, då har vi en vinnare. Så vi har alltså några här inne som är riktigt, riktigt bra. Vi hade Race a Race som vann här förra gången. Men då har vi alltså en ny runda om 4 sekunder. Och vi värmer upp här med att studsa fram för att kunna ta och kanske knipa den där vinsten den här gången. Nu är det normalt, okej. Okay. Då är det normalt. Så vi ska på grön. Det ställer vi här. Så nu gäller det att ha tungan rätt i mun. För att verkligen ställa sig på rätt färg. Jag tror att nästan alla klaras på första rundan. Var det inte så? Det är grön igen. Oh, här har vi coins. Okej. Okay. Man kan alltså vara snidig och samla coins också. Om man är riktigt, riktigt lurig då. Men det gäller ju att titta på tiden också så man verkligen hinner. Okej, där var det brun, nu ska vi på grön igen. Vi tar den där. Oh, många. Va? Var inte det där grön? Okej, jag vet inte vad som hände. Vi testar en runda till. Jag vet inte riktigt vad som hände förra gången. Jag tyckte att jag stod på grön, men uppenbarligen så gjorde jag inte det. Oh, ja, nu ska vi se. Mix of plus fast food. Okej. Jag antar att det är den här då när orange plus svart, vad blir det? Jag vet inte vad det blir, brunt kanske. Oh! Den där var det nog många som åkte på. Undrar vad blått och vitt blir ljusblått. Är det den här?
Nej, det är den där. Nej, han är inte dit. Åh, oh, man måste vara snabb på det här spelet, hörrni. Man måste vara ruggigt, ruggigt snabb. Jag märker att jag inte riktigt har det som krävs ännu, så vi måste träna lite mer. Vi går på det igen. Låt oss gå, låt oss gå, låt oss gå. Lila, vi ställer oss på lila. Ja, det är bra, hörrni. Det, åh. Hör du potatis ner? Det där var nära ögat det. Fire orange. Oh, är det... Ja, jag ser den. Jag tror att det är den här. Åh, de är luriga de där, för det kan lika gärna vara röd som orange. Så där, okej. Okay. Vi har många spelare kvar. Light blue. Den här brukar vi fejla på. Den här gången ska vi ta och klara oss. Ja, ah, okej. Okay. Det är ingen fara än. Brun. Vi ställer oss här. Det är snabba timers nu. Det är riktigt, riktigt snabba timers. Fire orange. Det är nog den där. Tror jag var det. Oh, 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 oh. Det är fortfarande många kvar. Det gäller att ha... Nej. Oh, den där är brun, va? Oh, där är den. Oh, jag tänkte gå för det. Det är svårt att se vad... För tiden går jättefort nu. Det är många som åker ut. Oh, det börjar närmast. Det är riktigt... Åh, oh, grön. Nej, okej. Okay, vi ställer... Okej, okay, okej. Okay. Fokus här. Fokus, fokus. Orange. Där. Cyan, där. Åh, nej, det var någon som missade där. Vad, de missade där. Gud. Åh, vi hade en nära där, så det var bra. Vi ska försöka ta oss bort härifrån. Vit har vi här. Åh, hon han precis. Vi har fire orange. Är det här den? Jag hoppas att det är den. Åh, okej, okay, det är jag en till. Jag en till. Okej, okay, purple, purple. Där. Det gäller att ha tungan rätt i mun. Light blue. Nej, jag tog fel igen. Åh, nej. Det var så nära, hörni. Så ruggigt, ruggigt nära. Vi gör som så. Vi spelar en sista runda för att se om vi inte kan knippa den där rackarns vinsten. Vi var faktiskt nummer två nu, så vi avvaktar till nästa runda. Så hoppas vi på att vi kan ta vinsten. Okej, nu är det normalt, men Icy Platforms och Squid... Alltså, den här kommer vara... Ja, oh, den är sladd... Alltså, man sladdar på det eftersom det är isigt. Okej. Okay. Ja, vi har inte lika många den här rundan, känns det som. Magneta, den har vi här. Wow, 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 wow. Det känns som att folk kommer sladda av för att det är ishalka här på. Blå, vart har vi den? Där. Jag kom på att jag kanske inte ska... Jag måste titta först innan jag börjar springa. Okej, okay, orange, den har vi nära. Perfekt. Åh, oh, Fanny. Åh, oh, du hann precis. Bra jobbat. Magneta, den har vi här. Åh, oh, den hinner vi till. Okej. Okay. Limegrön tar vi där. Det är många kvar och det är tuff konkurrens. Vi har vit som vi måste ta oss till. För att det är isigt och det är de här rackarns... Åh, oh, vi har vit igen. De här rackarns... bläckfiskarna heter det. Vit igen! Det är många vita nu, hörni. Okej. Okay. Fokus, fokus, fokus. Limegrön. Åh, ja. Vi har fortfarande 5 stycken spelare kvar. Åh, oh, jag skulle ha tagit den här coinsen. Brun. Är det här brun? Okej. Okay. Det gäller att fokusera på oss nu. Lila. Åh. Det är 4 kvar nu. Orange har vi här. Det går fortare, fortare. Åh, oh, jag blir så stressad av det här. Grön, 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 grön. Perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Vi har röd. Den har vi här. Åh, oh, vi klarar oss från bläckfiskarna också. Vit har vi här också. Åh, oh, hon hoppar in. Det var snyggt. Det var riktigt snyggt, måste jag säga. Vänta. Och det är bara orange igen. Åh, oh, jag rör mig, rör mig. Hon klarar sig. Purple. Den är här. Här har vi den. Vänta. Jag kan vara vinnaren. Jag kan vara vinnaren. Ja! Yes! Yes! Efter mycket kämpande och mycket om och det, men så är vi vinnare, hörni. Tusen tack för att du stod och tittade på video. Tack för att du hjälpte mig nå min första vinst i Color Rush. Heter det så? Ja, i det här spelet. Ha det bra, ni! Hej då!